Manta. Sí, ¿cómo te? No sé. Su vaidara. Ah, ya, what the fuck. Tick pa. Men de står du inte här inte. Men jag var där. Men gå in på YouTube Studio igen. Men nu är inte Omar inne längre. Han driver mig län. Nej men. Ja. Och sen längst ner till vänster trycker du på klassiska studio. Och sen, ja, trycker. Sen hoppa över. Ja, där. Tryck, ser du din video där, livestream? Ja. Tryck på pilen, där bredvid redigera. Sen... Då, vad fan står det inte så på skriden? Tryck på redigera. Nej, jag vet inte fan. Du vet inte fan. Om du söker på YouTube kan du hitta Alex, den här. Men han kommer inte göra massa skit för dig, han känner inte ens dig. Och köp det, jag kommer klä dig också längre. Han känner inte ens, varför skulle han göra massa skit för dig? Ta okay, av sin tid. Och käften. Vad ska jag ha här? Vad är det här, jag? Horunge. Där, tryck på pilen ner nu tror jag. Alex, kan du trycka red eller? Där, ta bort, så. Den går inte bort! Så. Nu är båda bort, eller? Jag tror det. Inshallah. Vänta. Alltså din mamma är såriga fitta. Vad är det här, jag? Ladda då också din oring eller? Så. Du, den blev så här då. Det kommer till långa. Du vänster, min kanal. Den här oringen som nu. Ja, jag gör samma sak. Fy du, jag kan stålla mig, jag vet inte hur jag gjorde det. Vänta, den är inte uppe, alltså det är ingenting. Kolla, det står bara väntar på Mirage. Ja, tryck där. Alex, vi drar... Ja, tryck, eller får vi fälla. Jag har hört Johan köpte den. Avancerade inställningar. Alltså Mira, har du något fel? Du kan inte komma och joina för att du är värsta bossen. Fattar du trött? Jo, där uppe. Ovanför tjo. Nej, där ja. Okej, nej, gå in. Men sätt den bara privat, den är ingen konflikter. Vad är privat? Vad är oprivat? Tyck där, offentligt. Ser du där det står offentligt? Ovanför... Alltså, ovanför där. Nej men... Där ja, tyck privat bara. Så. Okej, nu kolla, det här, vad är det här för något? Jag vill filma, vänta, oj det är fel. Men alltså det är för fan lång tid att fixa. Jag vill filma, jag vill inte streama, jag vill bara spela upp. Ja men det är samma sak. Tryck bara på... Miri, du behöver kolla. Miri, ska jag säga något? Du behöver så här, ifall du ska streama, då kommer du behöva samma... Ifall du ska göra in ett YouTube-klipp, du kommer bara behöva fixa med ett YouTube-klipp. För du kommer bara ha samma inställningar till att streama, fattar du? Ja. Det är samma inställningar. Ja, hur kunde jag streama innan då? Ja, om du frågar inte mig. Jag gjorde, kolla, jag gjorde prick där. Kolla bara på mig. Jag gick så. Men Alex, vi spelar bara. Alex, har du två skärmar? Alex. Va? Har du två skärmar? Nej. Abo, knas. Du läser i chatten när folk skriver. Jo, jag pickar samma. Bra. Du läser i chatten när folk skriver. Jag nej, Alex, han är här! Jag har inga vapen! Och tar du eller? Finisher, jag är död. Fuck sake! Hur dog du? Han typ dinkar mig tre gånger. Ja. Abba, det finns inget innehåll på den här kanalen. En krigen bre, mamma kan.
dun, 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 dun. Men Johan har lagt inte fyrkanten, jag har bara lagt Instagram så jag vet inte vad det ligger på. Är det avis? Asså jag kommer knilla det snart på riktigt alltså. Det känns lite som att du är avundsjuk på mig. Som? Att du är avundsjuk på mig. Det var fan jag som säger skicka pengar. Va? Ja. Va? B. Va? C. Vadå A, B, C? A, B, C, D, F, G. Myre, C, P och R, HIV. Bror, jag tror du bråkar med din kvart. Ja, vad är det? Skulle inte du dra? Mirre or a little cocky as HIV and old getting Gary's day. Han är så fan balla, bara vilken musik han lyssnar på. Skäms lite län. Skäms lite län. Hur gammal är du med? Skäms lite län, balla. Alex, ja? Kolla, du vet från OBS? Ja, jag använder inte OBS. Ah, bo. Men annars, hur ska jag spela upp? Ah, bo mannen, jag har en liten kuk. Och köpte mig, jag kommer klä din mamma också snart då. Men det är inte pinsamt att spela med svennar. Men för det så du har något emot svennar som fast det är en svensk. Nej Andika, men de flesta araber. Araber, ja arab moringen. Kurder. Ja. De brukar ha något emot det. Va? Ja, de har fucking svennar, walla bre. Fan vad tråkigt för dig då. Fucking svennar. Men du är gammal i Mira. Inte Svenne, Svende. Han är säkert 42, Alex. Oh. Mirage. Hur gammal är du? 42. 14. 42? Varför? Jag har väl sett. Alltså Mirage, jag hör inte dig så bra. Du... Han är i alla fall lite bög som du är, Johan. Men du vill ändå knulla mamma som trans. Ja, om man knullar tjejer så blir man bög, eller? Okej, vänta, vad använder du? Använder du Streamlabs? Ja, oh, jag använder... Nej, han använder Bebo. Fast det är inte att du kan inte använda den, för den är bara... Va? Nej, men jag använder Streamlabs. Åh, oh, Johan! Alex! Du Bebo, det här var ju gudom. Alex, kom igen! Johan, du är lite ner med honom! Brott, ni fucking googlar, nä. Alltså, Mille, ska du spela själv? Ja, just det. Ja, Alex... Vad fan är det här för jävla konstigt med honom? Han kör på mobil, han kör på mobil. Han kör på mobil, ja. Grönt! Vad? Nej, inget. Brorsan, jag behöver hjälp, jag vill filma när jag spelar, ja. Tänk att jag gör fina grejer, jag vill klippa det, ja. Jag har bränt mig gärna på det, ja. Hjälp, ja! Ja. Ja. Och så vill man ja. Alex ja. Heter jag eller heter jag efternamn? Ja. Käften. Ja. Vänta på Mohammed. Mohammed, vad är Mohammed? Ja. Nej, palla. Hans pojkvän, vad då Mohammed? Hans pojkvän. Okej, jag kollar på din skärm. Mirre! 4-5. Asså, hur ringer det? Vad på Johan? Det går till den där skiten. Asså, vad jag? Vad är det jag? Vad är det jag? Upp! Du har sådär. Nej, men du hade ju fått... Vänta, du har ju fått en donator. Ja, jag har fått... Han säger det, Alex. Han säger det. Han är bara en kille som vi chattade med, det är min kusin. Gå ner då län! Så, nej. Ja jävlar! Men det, om du blåser en gång till, jag kickar dig direkt. Köp den. Jag lovar. Jag lovar. Lovar du? Jag varnar dig. Lovar du? Ja, jag lovar.
Lova, bra. Bra min son. Johan, ja. Mille. Min knubbis. Vad sa han? Min Burger King. Oh, jävlar, jag har hoppat lite sen. Om det här går till fisarna, jag har inte klippt mina tänder, fattar du? Va? Ja. Va? Ja. Va? Ja. Va? Kanske. Är du gay? Nej. Jo. Varför du gäller? Mm, du får från det. Så du passar att ha. Va? Ja. Alltså, Mirre har ju något fel, alltså jag bara undrar. Va? Han bara, ja. Han bara, va? B. CP. You have HIV. Nej. Vet inte ens vad det är, Mirre? Nej. Han vet inte. Han vet inte! Alex, vill du ha en heavy shotgun? Ja, jag har inte ens landat. Nej. Ja, var det två personer? Eller har du med han rörhörde eller? Har du något fel? Rörhörde dig. Han rörhörde dig. Han jagar dig. Asså alla blir om jag inte klär dig. Jag kommer träffa dig på något. Jag tar fan... Alltså Johan, jag tar fan blå pump istället för heavy shot. Det är fucking smart. Gör den nya. Men du vill vara med efter gamet. Softa. Blå pump är fan 200 damage 20. What the fuck var det där, man? Asså man kan inte sätta den där horskitet. Fuck mitt i mig. Nej, jag vet, valla pitt. Berätta då, killar. Vad säger han? Jag vet det. Asså man kan inte sätta den där horskitet. Hur fan var det så typ brutt? Låt mig ta honom. Låt mig ta honom. Hur fan var det där för jävla? Kan jag ta den här nu? Nej. Leo, men jag vill ha luten. Förutom det där jag är emot. Alltså gud, hjälp mig av gud snälla. Ja, alla please, alla. It's haram. Jag blir inte lång, yo! Det blir inte lång, yo! Ja, min balla är lite lång. Jo, jag vill protection. Vad fan är du? Om jag blir skjuten nu, då fan kommer jag... Jag får jag bara det, eller? Jag visste bara... Svara jag på att bara det. Perfekt, man. Mirre? Vad kan du... Perfekt. Nära Odenplan. Kom till Inferno, du. Jag ska klä dig där. Hur långt är ifrån från dig är det till Odenplan? Odenplan? För mig, alltså det är Odenplan. Inferno ligger Odenplan, så du bara vet. Hur långt det tar för dig till Odenplan då? 20 minuter, är det Nej, jag ser inte man. Ser du på dem? Jag ska också dit, jag ska det där. Kör du inte i början eller? Jag ska köpa en sak. Vad? Jag träffar... Det kan tro vad det sen. Jag kan mat. Vad du ska köpa, säg? Nej, jag kan inte min pappa. Köpa en cigare? Ja. Vi har redan. Yes. Vad är det du ska köpa? Skulle du köpa? Johan, jag är med. Åh, jag fick en blank hit! What the fuck? Jag fick en blank hit på han. Vad är blank hit dollarn? Blank hit, blank hit. Vad heter det? Dollarn? Blank hit dollarn. Mirre, och du fortfarande på att fixa den här sånt? Hur fan kan du inte vara klar? Alex, han vet inte hur man gör. Nej, jag märker det. Det är den här skiten delen kvar. Det är såhär med det låter. Det är den här skiten. Det är fucking kvar. Hej, kolla där, då kommer det en ny mod. Det
bara solo, det är bara solo. Aha, solo? Ja. Åh, hur länge? Nu ska jag göra den här skiten så här då. Ta ner den här lite grann. Men du, fuck att du var inne på OBS och styra ditt på. Ja, du har två skärmar, just det. Jag fick den här för presenta. Ska du skicka den till mig? Min bror skickade den till mig, ja. Skicka den till mig. Vad är det? Vad kommer du säga då? Du måste ha såhär... Han måste man ha så. Jag fixar det bara snabbt. Okej. Oringen. Vänta, Mohammed, din ny. Ja, du kan visa oss. Det går inte så. Du ska inte byta låsen. Du är inte på fel sak. Du ska gå ner. Ja. Vad är det för kod? Så Mire, du är ju efter. Kom hit för jag. Kolla, det här är allt jag känner på Fortnite. På den här kontot. Vad säger han? 29, 29, 29, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 19. Nej, jag har inte ens. Vad fan är det du ska göra här då? Jag vet inte. Det är så här nu! Mamma har död när dottern håller den driven. Jag kommer klänta som mamma också där. Så du ska inte kunna se hur du gör det. Okej. Okay. Så du tar det. Du får ringa. Jag kommer klänta mamma snart också. Men jag tog lite så. Och sen jag sänker inte lite så. Det blir mindre horing. Nej! Så. Alltså blir stor jag, blir stor jag. Det var en 2 centimeter, jag dörde jag. Åh, oh, jag fastnade i halsen nu. Alex? Jaha, så här gör man! Ja, Alex, den är en halvtimme nu, bre. Nej! Hallå, varje dag om du fixar det! Vad hände, län? Alltså, Myre, vad hände, bre? Voila! Vad fan har du gjort? Fan, vad är det? Så! Chatten gick bort nu! Alltså, varenda gång du fixar det så bara ändrar du det. Det var helt bra. Allt var perfekt och du bara ändrar det. Varenda gång du fixar det så bara, ej, vad är det? Alltså Miri, varför ändrar du? Vad fan? Alltså första gången du fixar det. Fy fan vad jag gjorde igen. Alltså jag vet. Alltså herregud. Alltså har stort fel. Vart är Mohammed? Jag är själv. Ja, man kanske inte joinar. Jag vet inte. Joina Mohammed! Okej, jag har varit av honom. I can't game, what the fuck? Nej, jag har inte alls. Jo. Gjorde du någon? Grabbar, se stopp, grabbar! Grabbar, ja. Måste säga, jag har dåliga nyheter. Tyst en gång, jag måste säga jag.
Ja, så, men alltså, så bra, så. Enkligt, abo! Alltså. Så där, nej. Hejdå! Hejdå! Jag tog inte bara 2 år. Efter 1 års tid. Nu grabbar, om jag trycker, jag vill kolla på det jag filmat. Jag ska trycka på inställningar. Nej, ja. Alltså, Mire, din dator är dålig. Tryck. Nej, kom till mig, bilder, kom till mig, bilder! Och så, ta bort. Det är bilder från din lilla. Johan. Vad vänt säger jag? Ska jag säga? Vadå? Du, vad ska jag säga? Nej, se. Alltså, så som att jag är lite en kuka, så som sådär till mig. Ska jag säga din, eller? Okej. Du har svärt på allt att den var sådär också, så. Va, va? Jag vet att du inte vill att jag ska säga. Alex känner mig IRL, är du dum? Nej, du sa att du har en liten kuk. Större än din framtid. Om man har lite så där verkar då, den skulle inte vara stor. Nej, va? Ja. Din framtid är så jävla liten, så det går. B. På riktigt, C. Du är CP. D. Åh! Oh, det där var bra! F. You have HIV. Your mom is pervert. Ja, ni har stack mamma på koran så knade så. Vill jag i bugg? På koran ska ta det med händer och om du vill jag kan hämta saker, jag kan hämta folk. Och du bäst nog vad jag kan hämta. Efter en traktor, jag hämtar vad du vill. En traktor? Vad ska du göra med en traktor? Jag kan skjuta dem om du vill. Med traktor? Oh. Nej, med en pistol kanske. På traktorn? Jag skickar en emot till mig. Ja, 100. Men jag ska vara med eller? Vänta. Det är inte Mohammed. Kolla, jag har skärmdelat, kan du se? Alla kan se, nej. Mirre. Ja, jo, nu kan du se. Ja. Nu, jag vill börja, alltså jag vill starta min stream. Alltså, men vi kan inte ingen OBS. Det står bara börja streama där, eller strömma. Jag vill inte göra live, jag vill bara filma det jag spelar. Ja, där, starta inspelning, står det under. Okej, vi ser jag spelat nu. Och så jag stoppar. Nu har vi kollat på den. Ja, oh, men jag vet inte fan vad det ligger. Du fick in på YouTube. Nej, men det ligger inte bara på YouTube. Var fan ligger det då? Det ligger i någon annans mappar, men... Nej, då var det större. Gå in på arkiv där uppe till vänster. Arkiv uppåt vänster. Ja. Visa inspelningar står där längst upp. Där ligger de. Någon av dem där. Vi kör den här då. Vad är det här då? Rätt fan. Flera par. Ja, du har kört Roblox. Nice. Jag och Johan kör Roblox. Ja, du och jag. Han säger varje gång vi spelar bara. Johan, vi kör Roblox pet. Jag, du, Benny, kör Roblox. Han är orten och kör Roblox, eller? Jag ska skjuta dig med Minecraft-kickel. Vad ska jag trycka? Internet Explorer. Ja, kör. Varför är den blå? Ja, där. Öppna. Vad har du för gammal dag? Vad händer? Vill du öppna eller spara den här filen? Spara och sen vi öppnar den. Öppna. Men vad har du för saker i din dator? Vänta. Alltså, hon ringer jag. Okej, gissa, får jag gissa? Skit. Det går skärmdumpar. Det ligger inte i den. Nej, men ta en annan film. Ta den längst till vänster. Det här, det var 2... Nej, ta den i mitten. Ta den i mitten. Den där, ja. Du börjar klicka då, så.
Men jag vet inte fan. Det var samma sak hela tiden. Ja, men typ så här, jag vet inte. Ja, Windows Media Player. What the fuck är det här? Det är inte anpassade, alltså. Åh! Det var bara... Ja. Där kan jag vill ta den, jag vill ha den här istället. Åh jävlar, du får vidare så vinner. Han drack jag! Han drack jag! Jävlar! Den är grejen alltså. Det här går inte. Nej, men du måste spela mig in på Fortnite. Och köp den där. Ja, ah, där är din. Miri, vad har du i din dator? Jag har Johan, jag har Johans mamma, jag har Josefin. Jävlar! Miri, jag har din mamma. Du vet vad hon heter. Ey, tjena du! Du vet vad hon heter. Johan, du vet vad hon heter. Ilkan Abdulla. Nej. Ah! Den jag tänker bara på sjunger arabiska. Nej, hörda. Och skämten. Du är inte ens inne på Fortnite. Oj, shit. Har vi livar du alltså? Har du någon som Johan? Alltså, Johan fattar inte. Jag fattar att han kickar mig. Tror du jag är så efter dyven eller? Han vet. Men då kickar jag inte honom. Vad låter han göra? Nej, jag gör inte det. Kickar du betyder att du är bög. Okej, han fortsätter att han är bög. Om du gör när din mamma är hurra. Han var inte online längre. Alex, kom joina mig. Nej, Alex, vi kör det. Men låt han bara joina jag. Nej! Han spär vi vajta med nu. Jag vill köra skad, bara låt han joina, kom igen. Nej! Men tryck bara join istället, Mirat. Det går inte. Det går visst, det står ju fan. Det är det vi... Tryck på mitt namn. Där, bra. Kicka mig tillbaka. Om du dansar och kickar dig. Alex. Miri, om du dansar och kickar dig. Det är Miris karaktär när han pratar. Det är lika ful som han. Nej, jag ska. Ja, jag måste kicka Miri, sorry. Alltså, nej, men alltså, kom jag varnade dig. Men han såg, oh my god. Alltså, jag kommer knulla honom, mamma, jag kommer knulla. Joina dem i det! Och köpte du också lär! Om du dansar jag kommer kicka dig! Okej, okay. Men jag varnar ju dig! Okej, okay, jag tar bort det. Okej, okay, jag... Mirage! Jag hade redan dansat innan, kanske det... Jag hade redan dansat innan så du bara vet, det kommer bort. Men alltså, det är så dårligt! Det kommer bort! Dansa ingenting, var skit i att dansa! Han är så jävla tjock så det går inte. Okej, Jon, när du ser mig då får du se det, okej? Nej. Se om jag är tjock då. Säkert du väger mer än mig och bara action. Du väger till 1000 kilo. Kanske det är väl med folk som två ringer än dig. Jag ska kläda dig mamma som inte kläder jag definitivt. Vänta, du sa om du knullar mig, då heter du inte mig. På min morfars begravning jag ska slå dig så. Hallå, är jag död? Kanske det är därför jag säger på min morfars begravning att jag kommer slå dig. Inte, är jag död? Jo, men jag sa ju på hans begravning, du har handikapp eller?
Har du varit död? Han den är en haft begravning. Ja, driva min mors begravning. Där tror du rolig eller så klädd eller? Vadå där i? Alltså, oh my fucking god. Jag har handen på koron, jag har kniv. Alex, han tror att jag driver när jag frågar ifall inte de har haft begravning. Ja. Okej. Okay. Ja, mamma, jag har kniv i handen. Hallå, Johan, kolla här. Kolla här, kom man, Johan. Johan, kolla. Mm. Ta pickaxen och verkligen kan samma färdig. Kan... Vad ska vi land, ja? Och Jona, du dör och livar inte, fattar du? Om du kan sluta så är kommer vi kunna spela med dig igen. Du kan kicka mig efter. Okej. Okay. Nu har du gått över gränsen, kan jag vara... Det känner mig tusen, jag bryr mig inte, alltså knälla dig, Johan. Okej. Damm, men... Johan, det är kock många här. Ja, ah, Peppo, kolla, träffa han 80. Ja, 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 hjälper dig, hjälper dig, hjälper dig. Du kan picka också honom. Han är one shot, tänkte väl. Hämta glass till mig, Leda. Leda! Hämta glass till mig. Hä? Hämta kolla. Johan, han får tryck i sig, Leda. Men varför vill du då? För att jag var låg. Det kallas för handikappitet som jag har kommit på. Handikappitet. Ni är det om mig. För att jag vill inte se det om han bara, jag knullar dig och såla. Det är lite konstigt. Hur gör jag, Anlen? Jaha, det är en game. Men Miri, när du ser att han ska knulla Johan, menar du bokstaven? Ja. Du är också roliga. Va, hur fan kan han bli lack för det där? Det är en fråga. Jaha, blev han lack? Ja. Jag blev ett lack, hur inge? Stopp, stopp. Men kan jag få... Miri? Vad? Ja, jag skulle bara säga taskiga saker för om du inte hade mycket mer. Va? Nej. Säg nu, du måste säga. Vadå? Släck om ditt test såg om du inte hade en morfar. Vad var du sa? Du sa något med M. Som du ska testa något med M. Det fanns slört du nere. Vad gör du? Oh shit. Vilken pump, Len, vad är det för pump? Den gör 900 damage på koron. Sten! Han har något med dagar, Len. Handicap, ja. Samma Johan. Stäng sig själv. Jag vet, alltså Mirra, han drar typ varje gång en fall, alltså. Det är fint. Åh, oh my god. Just det, kom du ihåg gå där? Vi vann någonting som Mirra hade med. Ja, jag fick faktiskt den killen. Kom ihåg du? Just det. Exa och käften, snacka inte. Snacka inte bre. Snacka inte, jag syr fast din mun. Jag kommer sy ihop din fitta där, Kri. Jag ska butcha dig. Ja, jag vill inte spela med dig. Men herregud. Okej, kom vi kör det här. Tja Johan. Tja. Vadå Lukas? Jag spelar med Lukas Shaw. Nej Johan. Ja. Lukas Shaw, var det du som blev? Vänta. Alltså Ola, han är så jävla sen. Vad sa du? Ja, kom hit, var det som han är ja. Johan, var jojna. Jag vill inte spela med Lira, han är så jävla dum i huvudet. Kom igen, okej. Okay. Nästa match, Johan, jojna bara. Nästa match, ingen sin. Vet du vad sa du, Lukas? Men herregud. Ja. Varför köper en vape om man inte kan ha den?
Vänta, vad gav han den nu då? Gav han den till dig? Nej. Jag vet inte. Jag har aldrig kört den här kappen. Ja, du är inne på en pop-up kapp. Men vad... Men Lucas, vadå? Johan. Han fick panik när sin farsa kom. Och då så bara sprang han iväg och gömde den vid hockeyhallen i något rör utomhus. Nej, den är fan coolare på linan. Är det fortfarande där? Ja. Ja. Det kan riktigt. Du också göra. Ja. Det kommer alltså, ju paja, för det är så kallt. Kommer den? Ja. Jo. Jo. Ha, sämst. Nej. Vad fan, alltså min är hemma här. Jag har rört den när jag spelar. Gör du? Ja. Har din bror fått pröva? Han vet inte om det. Jag kom in precis under slutet. Eller jag slutade inte fan covid, jag hade slutat. Oktober förra året. Alltså jag, liksom, han skulle inte riktigt bry sig, men jag vill helst inte att han ska få reda på det ändå. Hur många har han? Alltså han är 14. Han kommer bara säga att du ska inte hålla på. Typ så. Så vi kör den här poppan. Så vi kör den här kuppen. Hallå, det är fett säkert att de gjort sådana här flickan båda nikotin. Jag vill inte använda dem. Kommer inte du använda dem? Alltså jo, men jag ska försöka först att byta dem. Nej, men kör bara nikotin. Det är ju bara en bättre... Spelar ingen roll. Aj, fan! Jag kommer köra det. Vad? Nikotin? Nej, nu måste jag hålla. Kommer inte du det? Nej, kanske. Rick nu! Nej, så. Johan! Vad Alex? Mira, hej, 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 Johan. Alltså jag ska försöka inte göra det, men alltså jag kan säkert. Eller såhär, ja. Vadå, kommer du göra det? Mm. Ja. Du kan få en om du vill. Mer riktigt. Ja, det är lugnt. Jag ska sälja dem. Jo! Nej, men kan jag få en på riktigt? Det är på. Om jag hittar någon att byta med, då... Nej, tror jag inte. Då vill jag nog, vet du, ja. Då vill jag, eller byta med den, ja. Då vill jag nog byta tillbaka till vad vanliga. Ja, varför ska du ignorera mig eller så? Jag hör inte det. Ja, men jag är pratat. Va? Okej, kom nu. Det är någon från andra avataren. Alex, jag gillar bara inte Miri, för han så jävla konstigt säger så jävla taskiga saker. Oh, bitch, sit down! Det stämmer, det är ett shotgång. Tommy, släpp en shotgång till den. Det är för jag inte fattar varför ens Miri joinar hela tiden. Miri har något stort fel. Vem? Har du mutat Miri? Ja. Men alltså, liksom... Alltså, jag kommer, om jag kan byta med någon som har utan nikotin, då kan jag göra det. Nej. Jag vill helst inte, alltså jag kan. Vänta, hur får man poäng i det här? Man då får. Har du hockey imorgon? Jag vet inte. Oliver, så vi kanske ska, men alltså. Vad sa du? Det är såhär, men jag och Oliver skulle köra, jag tar honom 100. Så vi kanske ska. Men alltså, det som är så konstigt är, alltså han vet att han inte kommer kunna ha den hemma eller något sånt, eller köper han den. Om jag var han, då skulle jag bara liksom, alltså, då skulle jag bara skita och köpa den och försöka så här ibland om man kan pröva någon eller så, sådana grejer. Nej, jag skulle köpt den och sälta den för att du sålt den för dyrare. Ja, men om, alltså, liksom, om han vill kunna byta, alltså han vet att han inte kan ha den hemma. Alltså, han är här, det är så många av skolan som har, så man kan ju ändå få utöver att ha en. Men du får inte lika mycket.
Mm. Liksom, om du har det, då kan du göra hur mycket du vill. Men alltså, nice. om du får låna, du kan, du får ändå göra någon gång lite då och då. Mm. Men jag känner, det är typ såhär... Är du tjockan, eller? Alltså, såhär, det är såhär skönt, eller jag vet inte. Vad vill droppa då? Typ. Är det lite, eller? Ja, men du vet ju att vi har matteprov med dem. Nej. Jo. Du skämtar. Nej. På vad? Matte. Ja, så här primtal och det. Ja, men... Nej, vi gick igenom det idag. Ja, men det är, vi ska prova dem. Ja, Sandra måste väcka. Oj. Ja, men vi ska prova med. Ska jag dra en lik eller en... Mm, läs. Jag vill lik. Läs. Jag fick en, fick jag. Ja. Men kolla. Jag tar någon kärlek. Jo, vi ska ha en i morgon. Efter idrotten. Jag kommer få F. Ja, det... Nej, alltså, jag är lite känd för att det är inte bra. Primtal, alltså det känns svårt över 20. Jag vet. Jag kan inte räkna. Nej, exakt, men jag tror inte det är så mycket över 20. Jag behöver inte. För 21 går inte att dela med något annat än sig själv. Det är som en mening. Ja. Japp. Ingrid gillar ju verkligen inte att du vet vad. Vad är det vad du sa att du skulle göra det, Johan? Va? Ingrid gillar inte att du vet vad. Nej. Han typ hatar det. Ja, jag tror det. Oliver Whiteham. Oliver Whiteham, jag joinar han. Jag tror inte, nej jag tror inte någon kvar. Så går jag inte att spela. Fan ska jag göra det här då? Jag måste inte göra någon. Jag gör det här. Då kanske hit fram. Den här slutar vi imorgon, Alex. Klockan 3. Jag går bakom då. Johan? Mm. Jag vill leva, Myre. Vi ska leva 14.30. Hallå, Myre? Hallå? Imorgon slutar vi 14. Vi måste se sån. Så jag skulle bara säga en grej till Oliver, för han gjorde det. Vi ska leva 14.30. Nej, vänta, vi vet. Det är att se. Det är det. Vänta, vad? Vänta, inte det imorgon. Vi har typ... Nej, det är inte säkert. Det är väl imorgon? Ja, det är. Vad heter hon? Sara hela dagen. Eller hela dagen. Ja. Och då ska ni köra kort. Det är ändå ganska stort. Johan. Vad? Vill du se att du ska gå in i kod? Sara är lätt efter läraren. Att jag ska in vad då? I kod 1 på Singo. Nej, det kommer vi inte göra. Och jag bryr mig inte vad Miri säger. Fan. Tycker du synd om resa? Före vill snacka med dig. Ja, men då kan jag gå in. Ja, lite här också. Vänta, är Alex hemma hos dig? Nej, snacka Discord. Hallå, Fare. Tjena, Johan. Eller såhär. Myri är så jävla jobbigt. Och Myra, ska vi köra CSGO eller? Det är lite såhär. Vi kör typ rankat. Vi kör rankat eller något. Det är synd om han, men han har ju ändå... Han har inte död jättedåligt. Okej, okay, se till. Han har ju en bra familj och så. Jag ska kolla lite på Falken. Hallå, Johan. Ey, vad fan har inte med din mic beredd? Den är skitdålig. Ja, vänta, Lucas. Jag hör någonting bara... Hallå, Miri, kan du ta upp en strupp? Ja, kom. Ja, jag kan ta din bil, jag kan ta din bil. Ja. Go, så, men det... Den ligger där, vid trappan. Har du hockey med dem? Jag är inte säker, men vi brukar ha det. Vi brukar ha det. Jag har 15 mandat. Ja, det skulle inte vara någon om jag hade det. Ja, jag kommer. Men vänta, hur gör du på vintern då? Åker du fortfarande motorbåt? Nej, jag åker skridskor. Det är inte bara! Nej. Du har någon. Jo, jag lovar. Ja, det vet. Nej, jag svär. Eller så går jag. Eller så åker med en sån här spark. Alltså, man går över isen. Jag brukar åka skridskor. Hur långt är det? Ett lag. Det är typ 500 meter.
Alltså det är ju, alltså du får se ön jättetidigt från. Så det är typ som det är halva linjen. Han får märkt. Ja, oh, nej, till hela linjen då. Ja, håll, eller ja. Alltså det, nej, det är mer än 5 minuter. Nej, riksklubben. Det är slopp. Det tar typ 2 minuter, 3 minuter med båt. Du kan rycka 2 många med skridskor då. Alltså det, jag, eller du får, jag kan ju åka, alltså jag kan ju åka 2 minuter. Jag hatar när du har hybris på pings. Va? Jag hatar när du har hybris på jag är bäst. Eller ni är ju så. Jag grabbar, jag tror ni snarare. Men det är fan grisen, det var en liten gris. Ja, det var det. Ja, det var inte direkt. Kom igen, vi lyfter. Men jag tog den, jag har den. Vänta, varför kan man ha 500 meteorflaskor? Vad är det? Jävlar, jag har inte. Du måste stormen, alltså. Ja, kom. Jag måste störa mig, jag pushar i tid. Ja. Ja, gör det. Har inte riktigt klart. Oj, jag känner inte klart att sol och skåd. Men jag har. Jävlar. Okej. Åh, de skjuter på mig. Det lutar inte. Vad var det där för vatten? Han diggde en sticka. The landing. Ja, jag ser. Vilken tjono. Alltså jag menar, jag hade han ändå. Pesh kom. Åh, oh, nice. Såg. Pesh kom pusha. Va? Ja, människor kom pusha. Det är fan, där folk här. Jag fick det. Eller det är bara en kille ska ta. Kom hit. Oj, jag typ. Jag har 2 små. Nås kompis AFK! Oh! Oj, jag har också ett hus. Riktig slurp! Combat stone, alltså. Fan! Let me get it started. Be with one. De har healat. Jag knockar den. Jag tror att Apple blir sniper. Apple blir grenade launcher. Nej, han är dum. Nej, det är inte. Nej, jag typ bara stack det därifrån. Ja, det är slurpar, slurp. Ett av teams är en storm. Okej, jag ser vad de är. Drupar vi träden. Ja, exakt. Försöka bara dra till dig. Så får den. Mycket poäng får man om man vill. Är du som har stack nu? Det är inte luften. Fan, det är en till tjono här. Var? Jag försöker gå fram. När jag kommer till kik. Vart? Han är här uppe nere, går upp i trappen där. Crouchar upp sig. Mig? Du borde fan säga att det är mig alltså. Ja, jag vet. 26, 2 gånger taggen. Ja. Aha, du kan ta launchen. Jag hoppar ner. Nej! Du gjorde det här så jag dog. Varför bandar? Det är mer fresh. Nej, det var du, jag ska bara. Är det mycket hopp här? Vad har vi med bandage? Ja, de är typ south. Du kan få små. Okej. Okay. Jag råkar droppa på. Jag knockar en! Ja, launchpadda. Kommer. Ja, jag kommer! Kan du bära bandage? Ja, det kan. Skynda dig, de kommer röva. De måste zonen. Har du en campfire eller något? Jag har skjutit den bakifrån. Jag har bara 4 bandage. Jag har inte heller någon mer. Alltså jag har ingen mer. Han bygger just en. Jag har ingen mass heller. Jag har typ grenades. Totalt är typ 300, inte fler. Ja, jag med. Aj. 3. Så 340. Men jag använder ganska mycket. Jag fick honom. Det är fler. Aj. Vi kan gå och ta det lite. Eller jag kan, vi kommer till en slik en bit på basplanen. Men ta big potten. Okej. Nej, har du någon shield eller? Mirage. Ja, det var mycket. Ska du komma och ses eller? Nej, men gör du staren? Hur menar du? Mirage, har du shield? Ja.
Är han bättre än dig? Alltså, inte fan så ålder, men han är väl... Perfekt. Ja. De kommer. Han är inte dålig. Åh, jag flög iväg, fan! Alltså, kan man gå sno lite kanske? Sno vadå? Lite lot. Fan, sen blå är jag. Åh nej! Och nu är han nyvandrat. Kom, ska ja. Jag ska vänta till nästa zon. Vänta till nästa zon, tycker jag. Men det får vi sen. Ja, jag sätter mig under trappen och väntar. Ja, jag har fått lite nät. Jag bara gömmer mig. Alltså, det finns om du behöver så blå jag eller blå heavy jag gör. Nej, jag har. Åh, jag måste reloada! Fan! Någon jävla tilt är det lootat. Ja, det är nice. Jag tar 500 trä. 500 trä? Ja. Eller nästan typ 600 och så här typ 38 och 16. Jag försöker. Jag försöker jättemycket. Bunny. Vad? Ska du komma och ses eller? Nej, jag skulle fort här. Aj, det är mer här. Ska du komma här? Här, vad har du lite trä? Jag kan droppa lite. Kör, vankar. Let me get it started. Peeping with the robins. Looking all retarded. BB side can fly like a dragon. Bitch, suck my dick cause I fly like Aladdin. Jag suger bara dit och trappar. Det är kört. Det där tog roligt. Jag kommer knulla alla där. Jag kan typ bara... Mirre. Ja, men kom. Ska vi ta... vi ska gå upp på det här bet. Ah, ja. Eller ska vi dra hit? Ska vi ta superdroppet eller? Nej, jag får på superdroppet. Jag får på superdroppet. Dra här över på berget. Var är de? Var är de? Nej, exakt på superdroppet. Ja, ser ut. Ska vi skjuta eller? Ja, skjut. Akta bara, det kommer folk som kommer rifta. Vilken tjong. Ja, det är en mer. Skit stare, vi går till Robin, så du kan ha det. Det är enkelt på gitt, det är roligt också. Jävlar! En kille pisslåg. Åh fan! Han lägger fin, tänkte jag. Han är ganska låg, han är inte jättelåg. Lite surf, vi kan köra det sen. Nej men, vi kör en rankad istället. Okej, det är bättre. Kom där, kitta nu. Jalla, vi ska köra en grå. Nej, det kommer en nöjd, exakt det jag sa. Ej, fin! Jag kollade på lite falken, så jag blev tjocksyn och skvillade jag. Jag går bara säga till Olof att det är 6-4. Jag måste fixa min crosshair, vänta. Ja, men han är också skriven. Jag måste fixa min crosshair. Nu har fan bra liv. Vi ska inte ha några mats. Eller bara... Inga jävla. Kör. Jag har inga mats. Har du inga mats? Nej. Det känns som att någon av dem skulle ha lite det här. De hade fan 7 och typ 5. Jo, men fuck, pratar du med Johan? Jag är killen som spelar med Fortnite. Bitch, please, det känner jag bara... Ja, boja, jag vill ha en dator som gör Xbox. Nej, dålig på, jag är helt...
Det enda som jag kör är sämst på. Be with Robin, so can we talk it? Alltså jag kan inte edita, jag är sämst på det. Jag ska fixa aimet brin. Här då var den bra. Hur många rocket har du? Jag var sju. Eller den här... That snipe was booty. I don't think. Johan? Ja. Vad nu? Nej, vi har femma du. Olli, din vip, din sak kommer såhär paja. Jag vet. Hallå? Nej. Nej, men det är Johan. Du är onöd då. Johan. Nej, det är inte onödigt. Det kan paja, Oliver. Ja, vad är det med det? Det var onödigt att köpa den. Nej, jag fick använda den i typ en timme. Men alltså, eller det är inte säkert, eller är det säkert att den kommer paj? Ja, det är ju minus i alla fall. Fast ändå, alltså hur pajar den? Om du vill byta din pressure. Oliver. Hade du mycket elljus i den? Nej. Nej, jag hade ingenting. Ja, men då kanske inte, eller alltså så här, jag tänkte bara om elljusen kanske fryser. Nej, jag hade ingenting i. Men Oliver, kan jag få din ljus i samma fall? Vad sa du? Kan jag få din ljus i samma fall? Backa ner. Mina efter, styrs, kom. Jag ska skämma någon. Förlåt. Back den här. Jag vet inte, jag ska skicka den på skott. Okej, lämna den bättre. Lägg inte på skott. Ja, jag vet inte. Du, jag kan inte byta kom till. Jag heter Vape Sweden och så skrev jag skriv om du vill köpa. Ja, men alltså du måste fan. Det är lite konstigt för att sätta. Alltså om vi kan ju ha det kontot. Ja, lite du och någon. Jag skrev såhär, skriv du igenom nu i köpa. Okej, jag vill diskutera pris där. Ja, men det är väl inte. Alltså, en hand vet som är så mycket vidare. Känner du Mir? Vad? Jag vet inte, jag sköt bara. Vad gör man än? Ja, vi kan ta ut. Det är bara det om någon köper. Jag kan lämna inte. Hur fan ska jag få fram dem? Jag vet inte, jag sköt bara sen. Jag gjorde bara någonting sen. Turk är ni där? Nu ska jag få dem, jag har dem. Nu ska jag få dem på borgärning. Jävla knarklang. Vänta, har du ett spockkonto? Eller ett Instagramkonto? Instagramkonto? Inte vet. Men det är lättare att sälja en på spock. Aj, det är Mirage. Lämna den. Oli. Jag tror jag lägger ryggen mot dem. Alltså jag har bara en hunting. Alltså jag vet inte om jag är smart. Men du ska gå på mänskapen. Lukas, vill du göra ett spockkonto med mig? Spock? Ja. Kan man ha konton på Spock? Ja, och sen så lägger vi ut så här saker där. Alltså här. Johan, det gör vi! Mirage, lämna! Den pushar dig, Oli. Jag vet, tycker den här. Jävlar! Oli.
Nej, men han är en av dem är såhär. Kom bara på finishen, snälla. Jag har båda en. Jag tog en kille. Vilken? Kom, Lucas. Stabilt, John. Jag tog en igen. Jag har medskript till Lucas. Nej, vi har det till Oliver, här på bandage. Nej, men det, han har redan tagit bandage. Ja, då var det. Jag ser bara en hand. Kom inte dit. Jag har 64. Sista kommer. Bara fuck. Jag tar jag en 33 man sniper. Han är jävla fan OP. Han är OP. Den där sista bilden, han är fan. Och han är kung, alltså. Han är riktigt. Åh, jag taggar skitmycket. Både pisslåg, både 1 och 5. Jag taggar en av 30. Han. Har du bara sniper? Lukas? Någon skott! Har du bara sniper? Någon skott! Ja, det är West-skiten! Nej. Han vilar! Vem var? Ni! Jag menar han är rädda. Han pushar. Du kan få kill om du inte har det. Jag har 5 HP. 2 HP! Skynda bara direkt upp på Kjellukas. Nej! Vad fan var min? Någon 3-7. Jag fattar inte vad det är. Nej, det är Mirage. Johan, hur ska jag få följare på Vape? Sweden konto. Ja, hur kan du också heta det? Jag heter det. Nej, det är inte. Jo, hur fan var du det? Are you ready? Vänta, har du gjort ett Instagram konto? Jag. Se på gudar, Turkiet. Mamma, svitta, kan den horingen typ ready? Horungen, Mira, jag vet inte vad du gör, det står där. Johan, jag hade dig, du hade mig. Johan, har du gjort ett Instagram-konto? Ja. Johan, varför gör vi den? Varför gör vi inte bara ett tillsammans, eller? Jag tycker jag med, men... Ja. För då går en alltid minus. Nej, det är mer. Nej, det alla betalar lika mycket. Eller alla får lika mycket. Ja, men det är en som måste köpa. Men det är, alltså alla betalar det man köper. Och alla får lika mycket. Kolla. Om vi hittar någon så här. Om vi hittar någon till exempel så här. Och jag vill köpa juice. Då går vi bara till en annan kille och så här. Har du några juicer? Jag vet. Och sen, om man har det för typ 50 spänn, då säljer vi dem på 60. Men jag hittar inte vad du hette, vad hette du? Jag tog fel, det här är inte som jag hette, det är det samet jag vill ha. Men det är punkt. Hey, what the freak man, you are a noob. Det är små bussar. Lukas, vi har samma konto. Ja, du måste ge mig läsa något. Jag ska nog göra med Benny. Jag ska göra med Benny. Jag ska göra med Lute. Ja, vi kan göra med Lute. Lukas, vi kan vara tillsammans. Fast det kommer inte gå, Oliver. Jag är rutinerad här, Lukas. För att vara ärlig, jag tror faktiskt det kommer gå mycket bättre för Johan och Lute. Och Lute är alltid mycket. Och det blir en jävla dag som samlar här med mig. Jag vet vad, jag tog ett vapnet. Nej, men jag vill bara... Nej, Johan, kan inte du vara med oss, snälla? Nej, för att jag vill gå med på... Men han tror typ inte att man tjänar på det. Jag kommer tjäna mer än er.
Men det är bara om du orkar gå ut och lämna den till den. Ja, jag kommer lämna den som helst. Men jag pappa tyckte det var en väldigt bra idé. Vad? Och göra det. Ja. Nu vill jag. Han tyckte det. Och jag sa, det är ju bra att tjäna pengar. Det sa jag. Nej, bullshit. Ja, det är bullshit. Du inte ens får ha det hemma. Vad? Om du inte får ha det hemma, varför skulle du få göra det då? Man är, vet du vad vi gör? Vi går in i en ny grej och ingenting. Hans farsa kanske inte klarar den till det. Nej, nej, jag hör, alltså, jag den, när Johan snackar, jag hör ingenting från skolan. Snackar Johan? Hä? Alltså, tyckte din farsa att det var en bra idé att sälja mig? Nej! Jag sa att jag skulle sälja saker. Jaha, jag trodde du... alltså, Oliver... Men jag tror faktiskt inte han kommer säga nej till att sälja mig. För jag tror att han vet hur fan det är. För alla fattar ju att man inte gör. Ja men det är bara för att jag bara vill få med stålar och att jag... Men sälj något annat. Aldrig... Sälj märkeskläder i skit. Då känner man, känner skitbra på det. Ja det är fan klart. Jag vill säga att du har en webbsida på internet och typ sälja sådana saker. Nej du kan köra. Lycka till, lycka till. Jag vill säga... Inte det svårt att sälja märkeskläder? Jo, man måste fan skölja mig. Du köper fake och sen kastar du. Nej, du är bara BS. Du känner du det? Jo, va? Nej, man ska inte göra dem. Man tjänar pengar. Men när man har fast pengarna så bara blockar man dem och ger dem till dig. Så är det helt fel med dem. Alltså, de kan ju egentligen anmäla det. Nej, för de är ju snäll. Det kan man. Jo, det känner jag. Men du säger det om de själv. Vem säljer det? Är det här riktigt kunskens skitrappe? Eller vad tänker du med Marcus kläder? Tänker du såhär Gucci? Ja, exakt. Ralf Lore. Det finns fake så. Gör det? Ja, det kostar ju där 20 spänn. Du vet ju till mig att det finns... Det finns fake reaktioner, men det är inte mycket fake reaktioner. Jo, ifall du drar till typ Turkiet och sånt. Men jag vill säkert sälja saker, men inte såhär. Nej, vi kan sälja såhär. Men ska vi göra det? Sälja. Jag skulle hellre bara göra det. Ja. Jag vet inte min bror, jag kommer inte direkt säga det här fel. Vi kommer inte göra samma, det kommer aldrig bli. Eller så gör vi samma och så samarbetar vi. Ja, Johan! Johan! Till exempel om vi köpte med någon. Ja, för eller så kör vi samma. Fast vi kör inte alltså exakt samma grejer. Vi köper samma sak typ. Och vi kan såhär säga. Skriva såhär. Checka min kompis. Alltså typ om vi säljer till exempel vi. Och vi har slutat med elljus. Då kan vi säga såhär. Ja men jag tror de här. Alltså jag tror de här. Ja, det kan vi göra då. Knocka två. Jävlar, du är där borta. Ja, fan vad ni. Nej, vi lutar lite, fortfarande lik i. Fan vad Johan! Vad är det? Dusty? Nej, Salty! Salty? Jävla. Fetunga. Men Lukas. Ja? En sniper med så. Ja, där är de. Var? Här är de. Nej, go for the horoscope. Go for it, go for it, go for it. Va? Oh, shoo, do it, do it. Har jag känner mycket om det. Nej. Fan, skit inte mig. Boys, det är fruktansvärt. Åh, vilka bilder du ser. Han är så jävla låg. Skit han boys. Nej, vi skiter inte han. Vi ska ta in då. Finisha. Andra grabben kommer. Jag vill landa. Vad är det för?
Försök ta han ganska fort, för jag håller på att dö. Oh, kom snabbt! Skynda till Lukas, skynda till Lukas! Ja, lever han? Åh, Lilly lutar. Nej, jag lutar inte, jag springer fram. Det gjorde vi! Han skulle hur lite fram mig, det tog upp det där jävla skit. Alltså, Lilly... Exposed. Gotcha. Vad är du, Black Knight? Nej, jag kom till 49. Ah, ja. Oh, this water on my necklace. Let us know when I will fish it. Oof. Oj, jävlar. Fan, boys. Vilken jävla bild du fick. Men det blir ju så när man inte har... När det är andra gamet för dem. Det är ju så här. Lukas, har du någon idé på vad man ska sälja? Lukas, jag fattar det. Man säger att man har saker i förvaringen, men man inte har det. Och sen om någon säger att de köper det, då drar man och köper det såhär för skitbilligt. Jag gör det. Lukas, måste du gå? Nej. You sure about that? Ja. Varför var de andra mot mig? Ja. Jag tog två. Jag tog två, men båda blev knockade. Ja, där är han. Oh, dude! Jag tog båda! Va? Jag tog båda! Va? Double kill! Nej, han fick en, jag ska över. Vi knockade den och sen dog han stinigt direkt efter. Nej. Du fick bara henne. Ja, men det var två för dig. Tre kill, du fick ju två innan. Jag tror att jag tänkte nej, fan jag har aldrig testat den. Det är min jävla huliganen bakom mig. Den där snipen var fan snygg, ja. That's like, yo. That's how you play. Jävlar. Ja, han kikar på. Fan, boys. Det är otur. Håll chill, för fan. Håll chill. Ja, så du ser att du hade kunnat träffa mig, va? Vi får. Building skill. Jag fiskar i öppet, eller? Jag söker kanske att ta mig, ja. Och lyssna igång av aim-assifte efter det här gamet. Fan, det är ett jävla vuxen! Men vad gör du? Building skill. Oli, finisha. Finish. Alltså jag vet inte om jag kan fixa 300 spänn till mån. Till vem? Tror du det? Resa, jag tror inte. Men jag ska försöka. Hur mycket har du? Alltså jag har 300, men jag vet inte om jag är så här. Jag ska försöka typ hitta något av morsan. Om han satt i lugnet, jag tar hem på en dopp. Det är så här ut. Johan,
That's life, bro. How long after the day, Johan? Idag. Va? In today. Alltså, är det liksom nyss eller? Nej, typ. När jag kom hem. Lukas, vad ska jag göra för att folk ska följa? Jag är nog vid boy jag är gone and you. Fan, jag är fuck då. Fan, alltså det var sjukt med Johan. Johan. Va? Det var sjukt lätt. Alltså jag tror att alltså, det är jättelätt med att gilla. Det är inte. Men det kommer att ha ett eget hus. Ja, alltså jag har en på landet. Jag har gömt den lite bakom soffan. Kan jag stänga av musiken? Det är små. Ja, det kan jag. Chilla. Nej, den är bara på nu, offentligt. Jag tar break. Ska jag tjasta? Med pickaxan. Stäng av då, Olle. Chilla, skit nu då. Den det hörde var, vad fan? Han stängde av musiken. Nej! Han är sjukt låg. Se till att han stängde av musiken. Lukas. Ja. Han stängde av musiken. Ja. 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 Nu är det sånt. Han kommer bara när jag landar. Det är skämtligt. Men du stannade i luften. Något tifu, han heter något tifu. Åh, oh, du är så dålig. Men såg jag, han heter något tifu. Du såg inte det. Molly, han kan inte vara i vårt. Det kan han. Nej, för att vi kör väl inte så. Han hette något tifu, jag kan. Det är exakt så som han stavas på riktigt, men det är säkert inte han. Han sa det inte exakt. Det vet jag. Jag är... Fan vad han. Hej, du måste ha en lilla. Lukas, hur gör jag? Lukas? Nej, den där är sent. Den där är sent. Lukas. Jag skrev möts upp i Stockholm. Hallå, vad har du skrivit i beskrivningen? Jag skrev möts upp i Stockholm när man ska köpa. Det skrev på riktigt. Och sen skrev jag testa och trycka på knappen följ. Va? Sen skrev jag testa och trycka knappen följ. Det var riktigt cheeky, eller hur? Eller hur? Ja, och vad ser som händer? Man kanske blir en vänd.
När jag ska gå upp på morgonen, då är jag trött. När jag ska gå till jobbet, så är jag trött. När jag sitter på jobbet, då är jag trött. Jag ska ta mig en tuff nu. När jag kommer hem från jobbet, då är jag trött. När jag ska gå upp på morgonen, vänta. Ja, men hon vet nu. Gör du? Ja, kolla, vänta. Då blir jag pigg, vet du. Då blir jag pigg som fan. Jag märker sånt som jag tycker är hemskt. Vad är det? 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 Vad är vadå då? Ja, det är du som har skrivit i så här beskrivningen så här vit, helt rätt ljud. Mm. Va? Mm. Ja, hur fan skriver det? De flesta. Vänta, vad de alla vad som inte säljer. Vad skrev du? Alla skrev du? Oliver, vad, eller Johan, vad har skrivit? Nej, men ingenting, vänta. Jag ska beskriva. Johan, följ mig. Följ mig, Johan. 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 Han Eli sa att han hade känt två lat. Vad sa du? Eli sa att han sålde den till oss. Han sa att han hade känt två lat på det här. Det är inte så mycket. Det är väl enkla pengar. Mamma sa att jag försöker till... Sluta, du trycker mig till vem är det som fått damm? Nu är det en brorsa. Nej, ja det är en brorsa. Det är fan sömn, du som gav jag dör. Åh, jävla sand! Ser du det där, Lucas? Ja. Det är typ fem personer, ser du det här? Och nu är det där. Tre killar där. Han blir lockad, Johan kom hit! Och du har inte slandat lik i. Jag bara springer. Herregud. Jag måste ta till på. Johan, kan du följa mig? Vad är det? Johan. Abon. Johan. Nej, vänta. Hallå, hörni. Lukas, Lukas. Hallå. Och du kan ännu inte höra i mellan spelchatten. Ja. Är Johan? Hur lång tid tar det att maxladda en pen? Ungefär, tror du? Mm. Hur länge brukar det ta? Alltså en timme? Två, ja. Två, ja. Då kopplar jag in jag kommer innan jag lägger mig, kopplar jag in och lägger den i jackfickan. Den där är jag, alltså jag måste försöka fixa 300 spänn. Hallå, Johan, jag kan göra ringar. Jag gjorde det idag. Gör han, Olli? Nej, inte framför oss. Va? Är du skön? Vi såg inte det. Ingen såg, man såg rök komma upp. Men, alltså... Fråga Felix och Hugo och Per. Jag gjorde det här. Vad jag har Per. Per, fan. På mark. Det är inte så många som gillar honom heller. Alltså, jag tycker han är skön ibland. Han ser ut som miffo. Ja, det är så fan sant. Har du sett hans hår eller? Lägg ner min morsas. Nej. Jo. Nej, jag skojar. Vad han sa. Lukas? Ja? Kan du följa mig? Okej. Okay. Hämta min mobil.
Vad heter du? När du har hittat, när jag har hämtat den kan jag säga. Jag har hämtat den. Och jag heter Ray. Vänta, jag ska bara gå in på Instagram. Johan! Johan! Mm. Ja, jag tänkte varför det var. Han har nog inte hoppat. Jag var så här. Okej. Men fan! Alltså, Lukas! Vape Sweden, allting sitter upp. Och alla små. Och bara det. Är det nej, sen 6037. Det är allting sitter upp. Varför är 6037? Jag vet inte. Till nya pampen, första vapnet jag får. Åh, han har en jag har en jävla tack. Jag ska 6052. Den här pampen verkar, eller pampen verkar också ha bättre range. Åh. Oh. Oj, vad mycket grann här. Hallå, Johan. Coisen börjar, alltså de kan ju bränna rätt lätt. Det är väl att de inte, alltså de menar inte att de bränner för det, utan det kan bara vara såhär tillfälligt. Johan, hörde du? Mm. Men till exempel, idag börjar min coise såhär bränna fett mycket, det gjorde typ ont i mun. Eller det var såhär så jävla äckligt. Vad varm. Och sen... Ja, varmt och så äckligt. Nu är det så svårt och bränt. Och sen vänta, det är typ fett bränt nu. Ja, exakt. Och sen så... Och sen vänta, han liknit. Och sen så... väntade jag typ ganska många minuter. Eller inte, alltså typ en halvtimme. Åh jävlar, åh vi pushar mig. Ah, de är höger. Du kan se, han ska skjuta på dig taget 36 två gånger. Vet du den bästa känslan? Han hinner förstöra sitter. Kom, pusha, pusha. Han blir pushad bakifrån. Han dog. Jag kastar några random sticky bombs. Taggen 31. Taggen 31 två gånger. Va, han pickaxar mig. Nej, det ska jag bara. Det kändes på något sätt. Det lät som att jag blev pickaxad. Han kommer där. Arja, mina brål, jag är Etiopia! Jag vill inte hycka, vad fan! Får jag fråga, vad fan Johan är där borta? Jag fixar min Instagram. Åh, oh, han är där! Oh. Kan du komma hit idag? Nu kanske jag är död. Han kan bara ta en shadowstone, men han gör inte det. Ja, jag? Vart fan du? Jag tar en shadowstone. Det är två personer här, de kommer dö nu. Jag ska bara öppna en chest kring något så, kom igen. Han är här nu. Kom. Jag vill vänta. Nej, de lutar för sent, säger jag bara. Vänta, hallå, vad heter du? De lutar för sent. Vad fan ja. Hör ni mig? Nej. Lyckas? Ja. Olle mutat. Nej, han livade gulligt. Sa att det var jag som var sent. Jag får sandugn i dig. Nej, jag ska jobba. Va? NEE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 
Lukas. Lukas. Jag vill dela upp 400 styck. Att jag ska kunna få någonting bra. Oliver, vad heter ni? Vape Sweden och sen en 6037. Allt är typ 6037. Det kommer inte upp något. Hallå, vems vape är det du har lagt upp bild på? Nej, inte vet. Du skojar. Nej. Pratar du med mig?
Han har tagit en bild på mig från internet och lagt upp den. Det är Johan Lea. Det är skit. Det är ju det man gör. Ska vi ta min då eller? Nej, men vi köper den. Om någon annan längre. Eller så tar vi bara min. Ta din laddare. Ta din extra coil. Såhär. Skamma skiten ur honom. Nej, men du funkar ju. CDN om ni... Okej, Johan, vad heter du då? Nej, det behöver jag inte. Vad heter du? Ja, det där punkt Sweden. Diskuterar... Pris. Snälla. Hur ser din profilbild ut? Johan, hur ser din profilbild ut? Det är som fel, han har inte bingen. Jag, jo. Har du? Jo, det har han, men han har den fulaste. Hon är så avsjuk. Du, Johan, min bild är så jävla mycket fulare. Du har inte den bilden. Johan sätter bara en bild på tre nu. Och så är det vit bakgrund. Jaha, är det den som är din? Den här med typ tre boxar. Hey boys. Jag kommer inte med här riktigt på tåget va, men jag tog tåget efter, så jag är lite längre bak. Johan fixar nu här. Det är så övriga. Vilken jävla fix då! Snyggt Alika! Och jag vill bara säga, jag tror att jag kommer få med följande. Cool. Nej, jag råkar mocka mig själv. Aj då. Johan, varför tror du det? Men Johan, ingen kommer köpa om 400. Jo, för jag är inte skriver djur. Ja, men ja, det kan man svårt köpa. Det hade jag med, jag köpte 234. Ja, men det är bara på att sälja allt som då. Så han ska sluta. Exakt. Ja. Jag tror inte det är därför faktiskt. Fan, alla är så rätt att ställa. För han sa att han hade andra säljare. Eller att han hade andra köpare. Alltså, vem köpte du ifrån? En, vad heter han? Han som ni träffade. Han heter... Hallå, vilken är, Johan, vilken är du? Är du så här, en bild på fyra boxar eller en bild på fyra tre fans? Va? Fyra små. Ja, du har... Stora boxar. Ja. Modes. En röd till längst till höger. Jag kommer inte ihåg. Okej. Ja, för det är typ många säljare. Men jag fattar. Men liksom, man kan jämta utan här på 300. Nej, de där var fan bra Johan, de där nejtsom. Jävla inbott alltså. Johan är ju en liten inbott där alltså. Det ligger i fläkten. Eller hur Johan? Vi är glada att vi har... Alltså vi är samma släkt. Vilka, alltså varför taggade du The Marknad? Jag? Ja. För då går man... fler pers in. Ja, jag har också taggat. Skitning, bara, ja. Kanske bara för att du såg att jag gjorde det. Jag har typ taggat 5 personer minst. Nej, jag har taggat 13 personer. Alltså, som inte ens är VIP. Jo, alla är VIP-saker. Tjeck är bra för att ta. Nej, men jag kommer nog inte att säga. Fan, det är inte så dåligt. Vape, såhär, 22 pen för... 400 spänn. Plus ljus. Ja. Eller, det är lite dyrt. Jag tycker inte det. Plus 5. Du vet... Det är jävligt dyrt, men de andra... De kommer ju kunna hitta färdigt 900 spänn billigare. För du vet att en ny pen i såhär, en affär, fast du måste vara 18. Du kan få dem på 150 spänn. Nej, det kan inte. Ja. Jag lovar. Det. Varför tror du det? På internet de tittar, alla står 17 dollar. Det är lite mer 65. Det är för att... Amazon.
Jo, Amazon var dyrare än sekten. Eller... Säger ni Amazon? Ja, då säger allt. Amazon? Ah, ja. Vad som heter det? Liksom... Men det måste vara dyrare än de som man ser på in. Okej. Om vi hittar såhär, hittar vi butik i Stockholm och så får vi såhär en kille som kan landa. Det skulle bli ganska dyrt. Det tror jag kan köpa där. Jävlar. Ah, jävlar. Fan vad Johan, jag måste poppa ett medkick. Ja, det ligger borta. Jag går bara på toa, jag kommer tillbaka snart. Om ni ser ni måste jag. Jag råkar fast upp bilen. Nej fan. Jag gör det jag kommer till dig, för det kan fan bli mer skador. Mm, det ligger ändå borta. Eller, det är fan! Ja, ska jag säga, det kommer förekomma nästan. Det är fan. Ja, vad tycker du om skolan då? Jag tycker det känns jävla bra faktiskt. Vad menar du? Skolan, det enda jobbet nu som man inte längtar, det är spanska gloser och spanska prov. Och att det är prov imorgon. Ja, just det, det är fan. Jag vet inte vad jag fiskar för tyckte. Jag fiskar för alla mina människor. Jag behöver hjälp. Ja, vi tar dem, vi tar dem. Det är en krig. Vi kör väl skriva. Ah, jävlar i helvete jag. Ja, men håll dem, men håll dem. De knockar, jag dödade han. Oh my gosh. Han står där ute. Men jag är lite fyll då, så det är det bra. Jag tror du kanske får mer följare med. I'm on my boot. Yeah, I'm not. I love the base. Yeah, I'm on the ramp. Hello, you want to get up? Yeah, you can. Hello. Borde jag berätta för min brorsa? Jag vet att jag kan lita på min brorsa. Han brukar inte säga ljus. Johan, jag knockar med stormen! Jag har 40, han på berget. Han är rätt in i stormen. Jag tror han håller på att bli levan. Jag ska berätta för min brorsa så han vet ändå. Oliver, vad fan. Chilla. Åh fan, då har han en locka. Jävla vinden. Blå här. Fan, det är inte du! Ja, de är här, ja! Jag har tagit zoomen! Snälla, hjälp mig! Jag ska berätta för min brorsa. Ifall jag hjälper dig, då kommer både vi dö. Ifall jag drar, då kommer bara du dö. Eller hur, Lukas? Ja, det är fan sant. Det är ändå värt det, för det var en till här. Om Johan drar och du försöker dra, då kommer nog kanske båda överleva. Eller döva Oliver. Om Johan kommer förmodligen båda dö. Ja, för att jag kommer dö i stort. Eller fan, Oliver dog. Oliver dog, så han klarar sig. Fan, då shit. Det var Oliver dog. Ja, jag är en bron. Ja, bron. Inte bron, men det var en jävla fisk här. Lukas, varför kom du för sent förra idrotten? Jag förstår mig. Och så
jag förstår mig och jag skulle inte vara på en team så. Men sen behövde jag ju som sagt, det vet ni, att jag behöver gå till Shinehunden. Och så behövde jag tejpa klubban för jag hade glömt det. Så min klubba hade ingenting. Och det tar typ 5 minuter. Jävla fint. Ja. Om man är som en lik, alltså. Nej, men jag behövde hitta tejp. Jag behövde hitta tejp, hitta en sax och sen... Jag gillar... Nej, jag hittade min... Alltså jag bara letade i min back. Jag har ganska mycket tejp i min mamma köpte åt mig. Nej. Brukar ni sno tejp av varandra? Alltså nej, låna. Men alltså det blir ju sno, man frågar inte. Men alltså ingen bryr sig. Eller jo, det blir några som bryr sig. Hallå, vem har tagit en tejp? Men finns det inte såhär dyrare tejp och billigare tejp? Jo. Men alltså om man frågar inte. Om man frågar inte, då brukar man låna. Men vissa bara tar det. Jag ska kolla på mig. Jag ska kolla på dig, okej? Nej, jag inte det. Eller jo, du kan. Jo, kolla. Oskar! Jag är död. Ja, I'm on my G. I'm on my G. Hey, nice to one. Ja, finns någon mer där? Ja, två bil. Två till. Ja, du lutan hade. Nej, jag ska ha. Ja, det kommer jag fan. Ta lite nu i pumpen. Nej, jag tycker den är nice. Du skämtar. Det är här. Inte att jag kanske inte är till så stor hjälp. Har du bandagen? Ja, jag har inte sagt att du är nu. Jag kommer fram. Och jävlar, Johan har 9 kills. Ja. Det är mycket jag kunnat slå i sömnen. Oskar! Kom snart. Varför är du AFK, Johan? Ja. Ta blå hand. Nej, det jag ska bara gå sänga till min bror. Vad är det jag frågar? Johan, vart var de två andra? Ja. Nej, jag vet inte, de var någonstans. De hade en bil. De har säkert kört iväg nu. Där de, eller där är. Så lol. Fuck, det var sjukt nära. Jag visste inte att jag streamade. Nej, gör du? Ja, jag streamade hela tiden. Hur många var du inne? Jag vet inte. Jag kan inte kolla det. Kan du eller orkar inte? Nej, alltså jag orkar inte. Alltså jag drog sig, han bara, är det din? Satisfying. Nasty bar. Hey, alla stod där nere, de är sen. Laser. Nej, hur fan vad KS är det? Vet du inte det där KS? Ja, inte KS, han taggade ganska många gånger. De andra är där uppe. Vänta, kolla, det stod shotgunned. Shotgunned. Hej. Det är den nya pumpen blå? Jag tar hellre blå pump. Nej, gör du? Ska jag ta en blå tack eller en nya? Hey, nice one. Han har inte lagt till lite mer värmet på papp, eller hundra där. Ja, de har buffat den. Ja, det är det. Ja, man, jag kan inte den, för jag hade något om att de skulle göra det. Alltså, man kan inte skada om det är sju längre. Vi lagt till där. Ska jag kolla på dig? Nej. Nej, fan! Nej, jag kan inte skjuta där! Jävla lugg! Och nu är det 2 kills, Johan, finns en kill. Nej, vad fan har du gjort av ditt jävla luder? Jag vet, jag har inte dött med en kill. Nu har du blå pump. Finns någon bandage? Nej. Oskar! Här kör vi som heter Johan, han är... Oskar. Här finns en bra, han har 14 kill. Kom. Jag är bättre, bara så att ni är. Jag är inte bättre, Oliver.
Jag skämt, alltså. Killen tror seriöst att jag menar allvar. Men Alex är bättre dock. Men Alex, han är en jävla djur. Han är inte... Och jag satt på min lilla drömmaskin så jag blev snipad. Jag måste ligga i bandagen. Jag måste ligga i bandagen. Sådan. Nu ligger jag här. Jag splittar bara. Fan, vad gör nu då? Jävla fint. Vad fan är det skit? Det är bra. Nu tycker inte jag att man ska skryta om andra, känner jag faktiskt. Det känner jag som att jag tror inte att det blir Jag är snipad. Okej, bre. Det är nog från sidan också. Skit i, de sitter och hyllar. Nej, de sprayar. Men de här sitter och hyllar. Ja, stormen kommer. Jag har taggat 66 headshot och 33. Och 99. Det kommer bli lagt eller för att ta dem. Nej, skit i det, ta dem. Båda är några. En och fem. Aha, Johan. Ja, jag tog dem. Eller jag tog... Sista och första, men jag behöver Johan, alltså 15 kills. Men Johan, det var lugnt. Det var helt lugnt att du tog dem här. Det var såhär... Ja. Va? Han hade till och med shield, Olli. Jag hade slight low. De hade fan suttit läcka ut. Nej. Jag har en headshot. Vänta, va? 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 Såg du det där, Lukas? Ja, det där är också. Det är en till att träffa. Man hinner nog. Jag fick inte en del. Eller så är det mot två. Vad bra, Johan. Fan, jag hade lockat en. Jag tror att han får träffa på Johan. Det var han jag hade träffat. Men han tog kik. Jag såg han. Okej, men... Pappa, sluta! Nu börjar du ruscha! Jag har ingen lagt. Men du måste gå till hand sen, då kanske... Är det vad de får? Ja. Du måste gå till hand. Just så. Fan, vad nice, bre! Alex höll ju fan också mig. Jag vet. Men det är bara för att han kollar på min stream. Vem? Alex. Hej Alex! Ni fucking... Alex, tack för det. Alltså den där bild som jag sa. It's totally insane. Cash out. Ja, en kille taggade i 90 någonting. Ta bara en dag. Jag måste bli rätt svårt. Han pluggade inte ens. Och jag var bra, Johan. Och jag har sett att det var en kille. Det kanske måste det gå. Nej.
Ja, men det är inte mitt video. Alltså, jag är inte... Ja, det är inget. Nej, det var inte slut. Stormen blir för fan utåt. Ja. Åh, just det, den rör. Eller, jag vet inte. Nej, den går hit. Ja. En annan kring av dig, John. Va? Nej! Åh, alla. Åh, vi hade... Hur låg jag var inte? Va? Jag tar en balle mycket. Nej, cash out. Ser du dra redan? Nej, jag vet inte det. För din farsa blev typ lack på dig innan. Han lekt. Snällt. Nej, han sa bara att jag skulle bada. Det var sängen och jag kände. Då får jag Okej, boys. Hur långt vill ni bli karriärade? 1-10. Alltså, boys, jag tänkte att vi skulle rusha till att snarka den här killen, alltså. Åh, Lucas. Är du avsalt dig? Jag gör det där i ett. Nej, Johan kommer inte att salt mig. Han säger salt, eller kommer han säga salt. Jag har berget, och jag var med. Ska jag dra berget? Jag gör det där. Åh, du hade tur. Han har 20 HP, jag taggade 4 gånger 20. Han cash out. Lyckas, vad fan du? Jag... Du har hjälpt mig. Han har 20 HP! Han ramlar ner av ett fall. Nu, när han dog. Ja! Ja, jag vet inte så mycket. Inte han tog... Johan, du råkade ta bort din nail launcher. Nej, men jag har inga skott. Jag... Nej, nej, nej! Nej! Hålla! Vad fan, asså. Johan, vad tyda nails, asså. Fan, inte bara för lättare för att det är för att det är lättare. Jag har inte tagit fram mig istället. Jag har inte tagit fram mig istället. Alla där är inte blåa. Det är inte jätteblåa. Nu är de flesta där. Nej, det skulle vara balle snyggt. Eller hur, Olli? Ja, men det var...
Fan coolt boys, jag har fan... Jag har fan 2 följare. Hallå Oliver, jag lovar att jag kan göra ringar. Ja. Det är inte en sån grej, eller? Aj, stupe. Vad kan vi säga imorgon? Käften, vad rann. Min profilbild, den är fan nice. Den är så bra faktiskt. För man ser att han håller en vape och så. Oh! Fan vad bra ringar jag nu. Alltså det är så här tidiga ringar. Och ska jag kolla? Vad ser jag? De är kvar i luften. Jag kan ta bild om du vill. Johan har säkert dragit skit, så vi förväntar oss att han är ready. Kan man vipa med det som man laddar? Nej, jag trycker inte ready! Fan, jag är ju ingen Clash Royale game. Då måste jag vara AFK. Jag är nyss in i gamet. Idag var det skönt mot mig. Hallå Johan, vad heter du på Snap? Johan, vad heter du på Snap? Vad fan? Han är en liten otrevlig typ, men man får ta det sen du kommer. Men hallå, vad heter du på Snap Johan? Jag heter Johan Lepstad 1. Jag ska skicka bilderna när jag ringer. Jag skickar bilderna till mig. Vänta, vad heter du? Johan... Alltså, vad heter du? Johan och sen mellanrum eller något? Nej, Johan Lepstad. Lepstad 1. Det här är... Ja, din bit i moj, det är såhär en röd hatt, eller? Jag vet inte, lägg till mig så jag får... Ja, kom du upp? Kom du upp? Nej, cash out, black out for me. Gotta peel it down, hold up. Let me get started, even with the robbing, sleeping on the toilet, baby, savage, fly like a granny, bitch, like my dick, don't fly like a lanny. Alltså det är en jävla skit, vissa säger typ en jävla meteor kommer träffa jorden. Vad är det för tur? Nej, men det stod på Aftonbladet. Jag vet, det står det. Typ såhär 2 mål. Det är ju vad vi som har träffat jorden. Ja, men den kommer vara typ 2 kilometer lång, så kan den inte brännas ner att vara svärd kanske 1 kilometer. Och så hoppas att den pekar typ Afrika. Så slipper vi dem. Nej, det är inte att jag vill slippa dem, det är bara det där, eller? Alltså, någon såhär, eller typ i savannaöknen. Det är inte därför! Är det helt dum i huvudet, eller? Vad? Du sa att det inte är därför. Det ser som fan, det är därför, vi är sista. Ja, vänta, du kan ta det där inte. Jag fick kräk den till boys. Är det någon som har visat vapen och allting och jag fick kräk sen. Ja, men det är ju inte bra, men man kan inte kräka. Ja. Det gör 20 damage, jag vet. Ja, det är så 5 slag, det är skit. Det är så fett nice. Det är inte bara nice, det är fett nice. Ja, så underbar. Du kan se hur jävla en quickstore på mig. Alltså jag har ju ingen game. Han är ganska bra. Ah, jävlar, hur fort var det där?
Okej, jag kör Clash med en match. Jag vet inte vad jag ska göra. Ring Clash. Vänta, ska du dra sen, Oli? Fan, varför jag inte vill... Nej, vad fan tror jag ska dra för? För du slackade med någon bakgrund bara... Nej, snälla, jag vill match alltså. Walla! Nej, jag ska... Alltså, nu är jag Ja. Kolla bilden jag skickar till dig. Där kommer se så två ringar. Mm. Hoppas man ser tydligt. Annars är det lite fan så det är. Alltså sådär, det är två ringar som man ser på videorna. Ja. Det är ringar, bara att man inte ska känna så tydligt för min kamera är dålig för iPhone 5. Nej, fan. Jag har du öppnat dem? En Clash Royale match för fan. Jag gick in en till. Fan Johan, har han på min grej? Jag tänkte fan typ auto. Ja, jag hade det. Johan, svara. Ja, men jag snackar med en kille. Vem, Johan? Ja, jag snackar med. Ja, Johan, kan du ta Alice och med? Om Alex med, han är fan bäst i Norden. Alex, då är det säkert. Jag vet att du har mig. Alex, du ser vilken kort. I left all the night in the back up. Jag försöker skicka en ny bild. Fast den där var inte så otydlig. Men alltså... Man ser att den där bilden är otydlig. Och sen bara, den var så. Nej. Man ska liksom ringarna är tydliga, men själva bild, så här, grafiken är otydliga. Har du öppnat den? Är det fortfarande inte öppnat? Nej! Jag har haft flyg till dig, jävla punghuvud. Ja, men jag fick som swish. Vad fan fick du swish för? Ja, vad ska du sälja på din? Ska du sälja rape? Jag ska du sälja vape? I cash out. You gotta pill it down. Hold up. Let me get it started. Pissa ut elus. Gör du det? Det är så okej. Jag kommer fan uppmuntra min brorsa till kaffe. Nej, jag får inte. Jag får visa det bara någonstans. Jag tänkte visa. Eller den du fick av mig, den kanske jag säger. Annars ska jag ha. Jag tänkte visa annars. Förlåt, men det är fan hemskt sörligt. Resa säljer, men därför att du trivlar om du kan köpa en skit. För det är inte sant. Den måste tjäna om den där, alltså den... Det är liksom... Körskärmig boy. Alltså sorry, men det är lite så här. Dubbelmoral, vi säger att det är konstigt att jag säljer för 300. Om vi ska sälja dem för 400. Man, då kan det man är ju samma sak med vi gör. Det är inte att vi ska göra. Varför inte det samma sak? Det är fan. Vi är ju vi för fan. Vi är lite... Vi är lite bättre va? I klassen över. Ja fan är Johan, jag lyckas fixa en duo. Nej men chill, jag måste bara fixa en sak. I cash out. Ja, Johan vill ha till mig tillbaka. Ja. Det är klart man ser inte fint. Jo, man kan väl se att det är en ring. Kolla, jag skickade det till dig Johan. Den där sista bilden såg man, inte den andra. Nej, vet. Fan, sista bilden såg man. Men du blir plankad! Ja. Lite för sån bilden. Alltså, Oli, chilla. Nej, du bara drygt. Ej, fan, nej. Vem? Nelson?
I'm gonna bitch on you to early start tonight. Back up, back up, back up, back up, back up. Hon fyller fan år. Granny now for me. Let me get a story. Baby, we're the Robin. Looking all the time. Det kan vara så att morsan kommer in och säger att jag måste dra mig. Det skulle inte förvåna mig. Alltså, ska du dra så här tidigt? Nej, jag måste börja gå. Lukas. Ja? Har du duschat? Ja. Nej, är det du nu? Har ni haft hockey? Ja. Har du gjort det efter träningen, Lukas? Lukas. Nej, det har jag inte gjort. Duscha på morgonen. Det tyckte inte jag var fräscht. Jag duschar på morgonen, Oliver. Ja. Det är snyggt. Man ska dra in, eller dra ut och så drar man in det igen. Ska du titta på tryck på mobilen? Ja. Är bara på Instagram, ja. Vart ska vi? Salty. Oliver, du är ju AFK, säger jag själv. Nej, men jag vill vann på ett spel. Inte så AFK. Det var jag vann på ett rikare ställe. Alltså för det. Att jag kommer dö om jag inte fattar det. Alltså med rikare ställe. Det är inte som Afghanistan. Liksom. Det är därför jag tror fan det fattas en sån bil till jorden. Nej! Nej. Ja, nu är det mitt. Jag har fortfarande chans. Det är här som jag har bolt och lite pech mitt huvud. Jag hittar en blå bolt. Jag kommer lyckas. Nej, han... Jag ser en bug. Jag tror det är typ 5 HP. Nej, nej, nej! Jag bugger på mig skitmånga. Nej, så kom till! Det är så jävla rätt, alltså! Det är just... Det är just att minska nu! Vem ger... Olli, hoppa bara ner! Men tjej! Hoppa ner och så grapplar du! Ja, exakt! Exakt och grapplar du! Jag var killa inte den, inte den, inte den. Exakt då får jag vatten inte alls. Men exakt, kom på slut på grapplers, Oli. Stillboy, stillboy. Kör ända vägen ner nu, ända vägen ner. Du vill få en kalur på mig alltså. Hur många grapplers har du? Kasta upp den i luften, kasta upp. Ja, och sen så försöker du landa på dig själv. Fan. Spring Oliver! Alltså... Jag ska ta... Oli, är du bli? Ah! Fram! Alltså, Oli... Oh, vad ni gör! Men jag slutar! Tror inte jag har en chans att vinna! Tror inte det, Jan! Nej, jag ger dig 100 lax på morgonen om jag inte vill det här, jag lovar. Du bara satt där och sköter dem, bara tittar. Ska jag köra ett high kill game eller low då? Jag vet inte. Alltså, ska man dra 50 bomben nu? Bullet lätt, kanske en 30? 30, ska vi gå för en 30? Mm.
Alltså min nästa gång ska ni fan ge mig en utmaning. Jag går in på future. Alltså jag ska gå upp där, han har väldigt hård och tom. Ja. Lite snabbt. Nej, men gud, vi står här nu. Alltså, ja, vilken tur vi snackar om nu då. Alltså Oliver, din vape kommer vara paj. Ja. Vad är det? Jag ska kolla hur många minusgrader jag hittar. Alltså förlåt, men det känns inte till blåsa så att det inte är något. Men liksom... Det är nollgrader. Ja, den är paj. Alltså Oliver, du köpte över 234 spänn och den går sen på en dag. Men herregud, det bara hämtar inte så att det funkar tätt nåt. Va? Ja. Vad gör du? Ja! Ja, bra. Gula. Där, du fixar det gula husen. Ja, vad kan du få? Det är så kallt. Det är behöver du vara inne, det är så kallt. Vad fan så är det lika? Vad snackar du med? Nu så. Ja, exakt. Det är fett jobbigt med hela familjen. Johan, ska jag lägga ner skåpan? Ja, ah, det är det barn. Ja. Jag vet. Lugris, Johan, lugris! Nu går det smaj. Alla har med lyften för den här. Jag vill bara döda allt med lockan. Fan! Aimbot! Wow! Skötan inifrån. Där! Han bygger en jävla skybase! Jävla vibor! Let me get it started, be with the Robins, look at the avatar! Sorry, boys. Låt om jag lät otrevlig. Lukas? Mamma? Lukas? Fan, jag vill att min familj ska vara här så lite som möjligt. Varför då? Om de inte är en... Alltså, min vape laddar ändå så här.
Jag skulle bara typ kolla om det var något som hade ramlat ner bakom soffan eller bara så här. Jag kunde inte bara, nej ni får inte kolla där, då kommer vi åka till henne. Hittade du om den? Nej. Men jag vill, alltså, det mindre de är här inne, desto mindre chans är att de hittar den. Men efter det här gamet kommer jag ta en avladdning och lägga den i min jackficka. Blev du rädd? Lite, jag sitter liksom i soffan och den är exakt bakom mig, eller så här i sidan av mig och laddar. Men alltså, ni, hallå Johan, tar inte du hem din vape? Nej, Benne har. Vem är Benne? Jag får Benne den. Alltså, är han bara skön att ha den eller måste du säga igenom? Nej, alltså bara för att... Jag måste inte. Alltså typ att han får smaka. Måste inte göra något sånt? Nej. Ja, schysst. Men skulle han behöva göra det? Det är samma sak. Om man ska riskera att köpa ljus till dig skulle du behöva betala 10 kronor extra. Skämtar du? Nej. Ja. Det kostar ju pengar. Att dra dit. Jag vet inte, man måste ju ta bussen. Det hade man ju bara tagit någon annan väl. Nej, och om jag skulle, min kompis bara, vill du köpa en ljus, då skulle jag ta 60. Alla dagar. Olli, jag är två på boys. Jag drar till Olli, kom. Jag är redan död. Nej. Hur länge ska jag ha? Nej, han sprang förbi mig. Vart är han? Fucking ta mig. Det var sjukt! Kom igen dig. Nej! Ja, det är två personer. Nej, sorry, jag hade bara en pistol. Nu ska jag lägga min vape i väskan. Djupt andetag innan du börjar prata. Ta ett djupt andetag innan du säger dem. Precis som alla killar tänder på henne. Nej, hon tänder nog inte på alla killar. Det är -3 på Lidingö. Oj, jävlar vad alltså. Det är fan kallt ute. Jag öppnar du känner. Ah, på Olli din paj. Varför bryr du inte? Men bryr mig, alltså det ska ju vara nice kvar, men inte så att det... Shit. Inte så att jag blir ledsen. Men det skulle vara nice. Let me get it started, be with Robin. Johan, hade du tänkt att dricka Reddy i år? Nej. I alla fall på 2000-talet, typ och så här. Johan, Alex skrev att du inte vill spela med han. Det är ju sant. Men jag frågade om han vill spela, då sa han. Johan sa att han inte vill spela. Jag ringer Alex. Svar Discord, Alex. Mine. Alex. Vad är NVM? NVM? NVM. Har Olli lagt sin... Har Olli lagt sin vape utomhus? Skrevlig. Ja, han har lämnat den ut. Jävla reet. Han är normal. Jag är normal? Okej. Alex? Du är banan. Alex, se hur snäll jag är mot dig. Har du lagt din vape utomhus? Ja. Cheeky. Det är dumt, min helvete. Ja, alltså jag höll fan på att bli överkörd.
Jag fick panik, jag når ruschen. Sprang jag om parkering. Ja, han svarsade kom. Nej, ja, så håller jag på och så håller en bil på att parkera in där så jag är på att bli överkörd. Han fan tuta sönder. Han bara... Alex, kan du carrya? Jag fick 15 kills, sen dog jag. Jag såg det. Men Alex, du får komma bättre. Johan är jävla bra, Alex bättre. Men Alex, du får erkänna. Du är som jävla... Nej. Varför är du så jävla dålig? Och det fanns sämst. Nej. Vadå? Och då ska inte ni, ska ni bara sälja er jävla vik? Bara faktiskt. Ja visst, hej då. Va? Ja visst, hej då. Jag drog farmor. Vänta, va? Pappa, nu är klockan 29, alltså inte det blir slut. Alltså det är någon som typ såhär ner. Vem är det som blåser? Så var jag lite lugn här va. Du har väl också det Alex? Det är Oliver. Nu kan jag se det. Alex, jag skridskor man. Hörni, jag livar. Alex, säg till dem att jag kommer strax. Om typ 20 minuter. Ja, Johan kommer strax, sa han. Typ 15 minuter. Om en kvart. Mm. Jag livar kortigt. Jag kommer här. Ska du... Jag har inte badat på typ ett år. Va? Jag duschar varenda dag. Men Oliver, la du den någonstans? Den kommer säkert vara sönder. Har du gjort det? Åh nej Olli. Hade inte du det från Göran typ? En versus en då? En VM? Jaha, never mind. Tack så mycket. Det är nice. Ja. Vänta, Lukas, ska du behålla din eller ska du sälja den? Ja. Här får du en mini. Nej men du kan ta den. Det ska vara kolla. Jag vet inte om det är det.
I don't know. Den sista typ han är nu. Det ligger märkligt här. Cut the bullshit. Hashtags. Jag kan göra shoutout till det, till Oli. Jo då. Jag lägger bara upp min story då. Alltså på Insta. Ja, okej. Narkoman. Nej, men jag bryr mig inte. Nej, vadå? Alltså, här, kommer de fråga så här, ja. Men de, vet, de kommer ju inte veta så här, att det är Oliver som kan. Jag kan ju bara säga, ja, följ dem här. Jaha, just det, ni måste ju fan langa ut då. Det kommer så att få... Det ligger en hunting här. Jag bara, ah, tjena. Okay. Oj, vänta. Jag vill snipa ner det för honom. Nej. Oh, nice. Nej, du är inte. Jag gav honom 8. Och du har den här mot den. Den var gratis i shoppen så. Nej. Alltså i item shop. Ja, den där var gratis. Nej, den var typ förr igår. Eller? Det var förr i förrgår och i förrgår. Vad fan är det där? Man ser det inte hela. Där står någon där. Vet, kör SC. Men jag gör efter matchen. Lägg ut på story också på Insta. Åh, åh, nice. Jag ska inte. Nej. What the fuck? Ja, de är ju här uppe, eller? Ja, nej, det var en ballong, det var en. Ja, nu är den sönder. Nej, jag tror inte heller. Ja, han stod typ. Ja, han var där uppe. Men nu vet jag fan inte var. Ja, där ja. Ja, hallå. Lukas, du kan ta den. Nej, men alltså jag har inte plats för den. Lukas här. Ska jag se om jag ser dem någonstans?
Ja, jag kommer. Här ligger fyra. Ja, oh, jag ser dem här. I retail. Ja, oh, jag tog upp dem igen. Här, här, kom. De ligger här. Det är fan många här, jag sneakar upp på dem. Oh, nice! Ja. Så håll nu. Exakt. Han är ingen kill där uppe. Så håll nu. What the fuck? Det är så jävla nice när man så här switchar till det här vapnet. Det låter så nice. Du kör. Ja. Yay! Johan, jag snackar med honom men han är inte här. Jag är inne i Discord med honom men han är inte... Jag vet inte fan vad han skulle göra. Åh, oh, de skjuter på oss, de skjuter! Ja, nej. Ja, där borta. Ja, oh, nej, jag skjuter på det. Oh! Ska vi pusha dem eller? Ska vi pusha med bilen? Nej, de bygger igen. Ja, de är ju fan här uppe! Two ramp push right here, boys. Vad fan är stuga för någonting? Här är miniser. Fan nice. Jag ska bara se vad den... Jag vet, jag ska bara se vad den andra jäveln hade. Ja, där nere. Där. I found you, just a potato. Ska ni åka till Odenplan imorgon? Skulle inte du få pengar för att typ såhär ha Ollis hamster? Jaha. Var du där på att döda dem? Ja. Ja, det ligger rocket här. Jag kan inte ta upp mer. Nej, då är vi båda max. Ja, jag har 12.